I den här uppgiften så vet jag att jag har en funktion som ser ut ax plus b. Och jag ska bestämma a och b så att det här villkoret, den där likheten, gäller. Och det jag börjar med att göra det är att bestämma hur ser funktionen ut när jag har a multiplicerat med x adderat med b. Alltså ax plus b sådär. Lika med, och det här betyder ju att istället för x där uppe så ska jag ersätta med det som finns i parentesen, alltså det där ska in där, så att det blir alltså a parentes ax adderat med b slut parentes, och så ska jag addera med b igen. Sedan så tar jag och multiplicerar in a i parentesen så där, så får jag a kvadrat x plus ab plus b sen, det där b. Så då har jag bestämt vad f av ax plus b är för någonting. Och då sätter jag det där då, lika med det där. Så jag vet att a i kvadrat x adderat med ab adderat med b. Det här ska vara detsamma som x adderat med 1. X adderat med 1. Sådär. Och då ser jag, då tittar jag på de som har samma gradtal. Och jag har en term här som har x. Och jag har en term där som har x. Alltså vet jag då att a i kvadrat multiplicerat med x, det ska vara detsamma som x. Och då finns det alltid en etta här framför. Det betyder ju det att a i kvadrat är detsamma som 1. Så a kan vara lika med plus 1 eller a kan vara lika med negativ 1. Så är det någon av de här då som är rimliga som alternativ, eller får jag någon motsägelse om jag låter a vara 1 eller minus 1? Ja, det får vi se. Det jag gör då är att jag tar och tittar på de här båda termerna. För jag vet ju också det att a multiplicerat med b adderat med b ska vara detsamma som det där. Alltså det ska vara detsamma som 1. Jag kan ta och stryka under. Så den där adderat med den, det ska vara lika med den. Så då tar jag och skriver det då. Jag vet det att ab adderat med b ska vara lika med 1. Och då har jag ju två alternativ. Jag kan sätta in a är lika med plus 1 här. Så får jag istället för a så sätter jag in en etta. Jag får då alltså 1b adderat med b är lika med 1. B adderat med b, det är två stycken b. Så b är lika med en halv. Så om a är lika med 1 så är b lika med en halv, det vill säga 0,5. Så här har jag fått fram en lösning för a och en lösning för b. Då tittar jag på det andra lösningsalternativet, a lika med negativ 1, och ser vad som händer. Då får jag minus 1 gånger b där. Minus 1 multiplicerat med b adderat med b är lika med 1. Och då får jag det att minus, så där. Det här är orimligt. Eftersom att jag får att 0 är lika med 1. Går ej. A lika med minus 1 ej möjlig. Så det här alternativet att låta A vara lika med minus 1. Det ger inte någonting. Det är helt orimligt, det är omöjligt, det går inte. Jag får en motsägelse. Ger motsägelse. Så mitt svar, det är det att a ska vara lika med 1 och b ska vara en halv. Så där har jag mina möjliga lösningar för a och b som uppfyller det där då.